Här har vi Marianne. Hon har önskat sig lite lockar idag. Så vi ska göra beach waves och en mohawk braid för att få en liten avslappnad cool look. Då börjar jag med att dela upp håret och börja med lockarna i nacken. Sedan så tar jag alla lockarna åt samma håll. Förutom värmeskyddet som jag hade före jag lockade håret så kommer jag nu spraya igenom håret med en saltvattenspray. Saltvatten ger en superfin textur till beach wavesen och även en bra stadga till mohawk braiden som jag kommer göra nu. Då delar jag upp det som jag ska göra mohawk braiden av och jag startar i fronten och jobbar med en utbakad fläta. När jag har flätat till i bak dit jag vill ha flätan, sedan drar jag ut den lite för att få lite mer volym och textur i den, att den inte ska vara så stram. Sedan tar jag håret som jag inte har flätat som är kvar och knyter ihop det. Och då använder jag bara en snodd av gummi för att den inte ska synas så pass mycket.